Sommaren var nästan slut, men ändå tycktes det bara bli hetare för varje dag. Det hade inte regnat på flera veckor, och till slut hade själva floden torkat ut. Det är inte normalt med en sån här hetta. Ta det lugnt. Ja, men det här är ju rena katastrofen. Hela Mumindalen är som en öken. Sånt händer ibland i naturen. Hela floden torkar ut och det bekymrar dig inte alls. Visst bekymrar det mig. Jag kan inte mäta. Men under mina vandringar har jag märkt att det ofta kommer ett ordentligt tjuvfall efter en sån här torka. Jag tycker i alla fall att det är för hett. Oh, det är så hett som man inte ens orkar tänka. Det gäller bara att hålla huvudet kallt. Allting vissnar i hetta. Havet kan väl ändå inte torka ut? Åsna, vart skulle fiskarna ta vägen då? Nu vill jag simma. Här har du. Titta hur fint jag hoppar. Uppåt! Aj, aj! Vad är det för en låda? Den kommer nog någonstans långt bort ifrån. Vad kan det vara i den? Den är säkert full av juveler. Inte skulle den flyta så där om det var någonting tungt i den. Nå, kanske bara ett pärlhalsband då, men någonting måste vara i den. Har ni hittat en skattkista? Det trodde jag först, men den är tyvärr inte tillräckligt tung för att vara en skattkista. Vi måste få den i land. Jag skuffar på ni, hej hopp! Det är nog någon skatt i den i alla fall. Kanske det är frukt i den. Hoppsan. Vad är det där? Det måste vara frön. Frön, det där? Såna frön har jag aldrig sett. Jag skulle säga att det där är någon sorts tropiska frön. Tror du det? Vad då för frön? Nå, banan och mango. Banan! Sa du mango? Jag har inte hunnit studera tropiska växter så noga så jag är inte alldeles säker. Mamma, vi kan väl plantera dem? En bra idé. Men Mumindalen har inte ett tropiskt klimat så det kan hända att det inte går. Menar du att det inte gror? Någonting blir det väl av det, men inga stora plantor. Nåja, i den här hettan är det som om vi bodde i tropikerna. Men vi kan väl åtminstone försöka. Just det! Jag vill se hur papaya ser ut. Jag vill ha ett mangoträd utanför mitt fönster.
Då planterar vi dem då. Inte kan det växa papaya och mango här i Mumindalen. Min mamma hon bara roar sig med ungarna hon. Inte blir det någonting. Det kan hända, men det är alltid roligt att försöka. Tänk om Mumindalen blev en djungel. Hemul, Hemul! Titta på de här fröna. Finns här såna som det blir fruktträna av? Får jag se. Inte jag så där alldeles säker, men det här kunde vara ett mangofrö. Tack ska du ha. Planterar du bara fruktträd, My? Jag hade tänkt göra en hemlig fruktträdgård alldeles åt mig själv. Men inte blir det ju någonting av det med bara mango. Ha! Hemul! Vilket av de här är banan? Det kunde möjligen vara det här. Vill du också ha en fruktträdgård? Nej, jag ville bara plantera ett bananträd på ett trevligt ställe. Mumin tycker så mycket om bananer. Men inte kan man få bananer att växa här. Ja. I vilket fall som helst är det alldeles för hett. Bara det skulle bli kväll. Då är det åtminstone lite svalare. Ja. Så underbart med alla stjärnorna. Och nu är det inte så hett längre. Jag kommer att sova som en stock. Vad är det med det? Det gör du ju alltid. Nå, som en extra tung stock då. Snorkfröken, varför sover du inte under trädet med de andra? Ja, men om jag ligger där under trädet så kan jag ju titta på alla stjärnorna. Men där kan du bli våt om det börjar regna i natt. Mamma, du skojar väl? Inte alls. Det har ju inte regnat på så länge och det finns ju inte ett enda moln på hela himlen. Ja, men det känns som åska i luften så det kan nog bli oväder i natt. Nåja, kanske snorkfröken bara blir glad om det regnar på henne. Vad menar du? Jo, för om det regnar betyder det att hennes bananträd kommer att börja växa. Förstår du? Kanske det. God natt nu allihopa och sov gott. Ja, nu vill jag sova. Ja, god natt. God natt. Det är för hett att sova. Vill du sova utomhus som barnen? Ja, i hängmattan. Det åskar. Då blir det säkert regn. Nå, det var skönt. Det är inte på mig. Mumin, vakna! Är det morgonren? Oj, så solen bländar. Din åsna, det regnar. Regnar? Oj, min svans. Vi måste flytta till ett annat ställe, annars blir vi genomvåta. Ja, det regnar ganska ordentligt. Snorkfröken, vakna! Hon sover så gott. Vakna! Regnar det? Lösar ner. Mumimamman hade alltså rätt. Ja, kom nu så går vi in. Kan vi stanna ute lite till? Det har ju inte regnat på länge. Hjälp!
Nu vill du fortfarande stanna här ute? Sluta regna. Oj. Mangofrukt. Men hur? Vid min svans en djungel. En riktig djungel. Vakna, vakna, kom och titta. Mumindalen har blivit en djungel. Djungel? Du menar väl aldrig att de där tropiska fröna har grott? Grott? De har blivit stora trän. Det måste vara regn. Ja, men i alla fall. Nu tänker jag utforska den här djungeln. Jag önskar att min sallad växte lika fort. Ser du det? Ja, nu går vi på upptäcktsfärd. Ljudet av rinnande vatten. Vad nu då? Omrik! Vad är det där? Vi hittade lite tropiska frön igår som vi planterade. Och så växte det upp en djungel på en enda natt sådär bara. Det var ju intressant. Kommer du med och utforskar den? Det här var ju otroligt. Oh. Vad är det där för en blomma? En orkidé, tror jag. Det här är ju precis som i en riktig djungel. Inte riktigt. Vad menar du? I en riktig djungel så finns det vilda djur också, förstår du. På det viset. Men vad är det här då? Det här skulle jag närmast kalla en botanisk trädgård. Det är mumins! Hacka på skalet. Vad gott. Sluta! Var är den? Vad är det du söker? Min tropikhjälm. Tropikhjälm? Ja, inte kan jag gå ut i djungeln utan den. Inte visste jag att du hade en sån. Jag hade en på en maskerad i min ungdom och jag tror att den ska ligga här någonstans. Oj, här är den. Ja, ser man på. Är jag inte stilig? Nej, vänta. Hoppsan. Tur att jag hade den här hjälmen på mig. Pappa! Vad gör du, pappa? Jag försöker ta mig in i källaren. Vad ska du göra där? Hämta mitt gevär. Gevär? Ja, jag behöver det om vi ska gå ut på upptäcktsfärd i djungeln. Jag tror nog inte du behöver något gevär. Va? Det finns inga vilda djur här. Men inte har vi letat igenom hela djungeln ännu. Titta nu. Vad säger du om det här då? Oj. Vilka lustiga djur. Jag tror de ska föreställa växter. Mösse måste ha dragit in frön i källan. Men de har ju ögon. Det där är nog köttätande växter. Köttätande?
Hej, vad gör ni? Hjälp! Rädda mig! Jag tror ni tänker rätta upp mig! Hjälp! Ni drar in mig! Bara! Ni sliter svansen av mig! Tack ska du ha, lilla my. Du räddade mitt liv. Jag räddade i varje fall din svans. Kan ni hämta någonting tungt som vi kan sätta framför dörren? Men skynda er! Hjälp! Skynda er! Ni kommer ut! Nu får de nog inte upp dörren. Nej, så starka kan de inte vara. Nog är de starka alltid. De drog nästan av mig svansen. Är någonting på tok? Det kan man säga. Det finns en massa köttätande växter i källaren och de försökte just äta upp mumipappan. Åh nej! Oj nej, så hemskt! Vad är det nu? Man kommer ju upp i köket direkt från källaren. Muminmamman! Fort! Nämen. Vi kom i sista sekunden, pappa. Är det med er? Börjar ni bli hungriga? Nej, inte alls. Jag tänkte laga några tropiska rätter idag. Men varför ligger ni alla på golvet? Åh, vid alla smådjurs beskyddare en äkta tropisk regnskog. Där är ju en transcendentia megaloides och där en dyspepsia floribunda. Kära någon, nu kan jag samla tropiska växter mitt i Mumindalen. Men jag behöver en spade. Jag lånar en av Muminpappa. Hoppe. Vilken massa bråte. Man kommer ju inte in i källaren. Sådär. Varför skrattar ni? Du är underbar. Du ser fånigare ut än vanligt. Me Tarzan. Tarzan love Jane. Sluta fåna er. Nej, kom nu så går vi ut i djungeln. Hjälp, jag förföljs av köttätande växter. Oj, finns det flera av dem? De var inne i källaren. Inte öppnar du väl dörren? Jag skulle bara låna en spade. Hör du, Hemul? Du vet ju en massa om växter. Inte råkar du känna till hur man ska handskas med köttätande växter. Nej, tyvärr. Vänta lite. Jag tycker jag har läst någonstans att de reagerar på musik. Musik? Kan du inte spela lite på din munharmonika? Jo. De börjar dansa. Fortsätt spela, snälla Mumrik. Men vad händer sen när han slutar spela? Det vet jag faktiskt inte. Vad händer här? Oh.
Nog är de ganska lustiga i alla fall. På en enda natt växte det alltså upp en djungel kring Muminhuset. Men hur länge kommer den att finnas kvar? Och vad händer när snusmumriken tröttnar på att spela?